Hur mycket mat lagar du? Mycket vardagsmat, det är. Just nu fick jag någonting mellan tänderna, men det är lugnt. Vi ställer frågan så fort du tar en tugga. Orutinerat att ta en stor tugga i den här länge. Jag ska inte hålla på med tv. Så. Men det ska du verkligen. Ja. Nej, men jag lagar relativt mycket mat. Jag har något här. Ja. Det är fläskbitar. Men det var väldigt det är bra att du får åka på att äta, Martin. Det är det som är det rätta. Men det blir ju mycket... Okej, ska jag ta bort det där? Prata om det annat här. Ja. Jag får inte bort det. Ja. Men prova ändå. För att du umgås rätt mycket med polaren när du lagar mat, va? Det tycker jag om. Det är roligt. Nu släpper vi inte Martin, nu kör vi på här. Jag kan lika gärna hänga en sallad. Ja, men herregud. Det får vara så, det får vara det. Ja. Jo, vi ger dig en chans. Nej, men det här är jättegrej. Jag tycker det är superroligt att laga mat. Jag önskar att jag hade haft mer tid att göra, för att det är en fantastisk... Du, brukar du hänga råvarorna här i plus ett, mellan plus ett? Jag har hört att vissa saker ska hängas länge, möras. Salifieras. Men du tror att du sitter kvar ett tag så vi kan prata vidare senare. Utan att du pratar med matten. Jag tror att du inte serverar pasta, så det var 2-3 decimeter som hängde. Det var väldigt bort. Men det tror att du stannar kvar så vi kan få prata ordentligt också. Inte bara ska jag sända så roligt. Och då ska vi äta anka och dessert. Och så ska vi se Bengt Fritjofsson dansa lite för oss också. Ja, Bengan är ju på väg också. Precis. Det blir kul. Ja. Ja, men nu tar vi paus och sen tar vi nyheter. Ja. Och sen är vi tillbaka. Torka en liten tår kanske. Jag får åka svetten. Det är mycket bra.